skojar bara, klart jag nickar, den var bra. Då går vi in. Åh, hej, ska vi gå och lägga oss i sängen? Kom igen nu, sova för att göra himlen. Ja, ja, vad är det här nu då? Tänk att man ska behöva göra allting själv. Stig! Hur gick det? Vem är du? Det är jag, det är Roger. Roger? Vilken Roger? Din chef. Ja. Städa upp här nu! Och vad är det här då? Allt ska man behöva tänka på själv.